bra läst av Hilda Gonspedal. Ja, en väldigt bra passning där till Julia Söderberg. Tycker jag verkligen. Och det övertaget som Marie Bo hade. Då fick de väldigt mycket av planhalvan gratis, för vi vågade inte gå på, vi vågade liksom inte gå bort oss. Nej, just det. Marie Bo i år har ju också föryngrat sitt lag, precis som jag frågar honom i halvtid att kan jag få se den andra regelboken? För du blåser ju frispark för ingenting. Nej. Men det hade du inte gjort om du hade varit killar här. Nej. Ute. Då säger han att ja, men det är ju för att för ja, det är ju en och samma regelbok. Ja, då ska den ju följas också. Precis. Så vi har några domare som verkligen sänker nivån på vad man tål. Mm. Så ska det vara. Det var en närkamp. Det är ingen frispark. Nej. Hade det varit han mot Kentus hade det varit frispark. Ja. Till en del av laget. Så ja, svårare än så är det inte kast. Nej, kast. Nej, där såg vi det. Han är Holmberg, tillbaka till Sefika. Vad händer nu? Och där! Bra brytning. Alva Persson med bollen. Jag kommer i alla fall Lisette Kennetsson. Skär in lite i banan. Mycket bra gjort. Och hon är väldigt löpstark. Ja, men hon... Och där är det ju väldigt farligt. Nu kommer nog 1-0 kanske. Nej, Sefika Bratovic får inte träff. Nej. Ja, ett mål nu för IFK skulle ju vara väldigt viktigt. Och där kommer också. Väldigt fint tillslag. Spela. Upp till Sofia. Ja, högerbacken. Jag har tagit ut Filippa Kollud också för att jag tycker att...